God morgon! Allihopa. Välkomna till Öresundshuset denna torsdag. Man börjar känna sig lite Almedalsgose-mosig nu i huvudet. Hur mår ni? Ja. Vem har sovit minst i natt? Vad har du sovit? Sex timmar? Någon som är mindre än det? Ja, ingen som har sovit mindre än sex timmar? Utvilad på Almedalen? vad är det som händer? Ja, eh, Detta är en härlig start. Jag har insett att jag är inte är van vid att börja, börja dagen utan frukost och rakt in i ett vinebröd. Så efter tre dagar så börjar jag hallucinera och annat. Men eh, jag tycker det är väldigt kul att få vara med här på morgonen där vi kör mig. Med, med teckenspråk och påläggschoklad. Eh, där vi då berör vi såklart vi är sundsregionen, men eh, allt handlar inte om det, utan vi kan ju såklart Ta upp stora frågor, har kanske ett perspektiv, men i regel eh, är det ju allmänna frågor som ju berör oss alla på olika sätt. Och idag så ska vi då prata om något så spännande som artificiell intelligens eller naturlig intelligens. Eh, det är ju ett av de heta ämnena detta året i Almedalen. Det trendar, säger de som vet hur man uttrycker sig. Eh, så fråga, vad har vi för artificiell intelligenskompetens i rummet? Någon som jobbar med frågorna? Kalle? Ja, professor vid Lunds universitet. Vad har eh, vi med? <laughs> är det du, Kalle? Välkommen. <laughs> är, är det ingen som jobbar med it? <laughs> Vad gör ni? <laughs> ni är väldigt hemliga idag. Ja, nej, det, får vi, det, får vi, det får vi lösa längs vägen. Jag brukar också eh, vi brukar poängtera det att det är ju i... Det hör ju till att vi nämner fortfarande i GDPR-tider att hålla utanför ljud och bild om ni vill vara utanför ljud och bild. Hur många tittare har vi på nätet? Tre! Kan vi kolla om det är samma tre som började igår? För de blev tolv under tiden vi höll på. Ja, Men ni kan inte kolla. Ja, hej alla ni som sitter där hemma, var ni nu sitter. Det visar sig att de, de sitter i på alla tre, de orkar inte hit. Ja, eh, eh, vi ska hålla igång i 45 minuter här ungefär, så det finns ingen anledning att eh, hålla igen. Vi har eh, tre gäster, två eh, står beredda här borta, en tredje anländer om en liten stund. Eh, vi ska prata just om AI, digitalisering, vad har vi möjligheter och eh, vilka eventuella hot? Är det en myt eller är det eh, eller är det helt annorlunda än vad vi, vad vi föreställer oss? Välkommen upp på scenen, Paulina Modlitpa och Elin Häggberg. Välkomna! Hej! Hej! Hej, Hej välkomna! Tack så mycket! Har ni checkat vinerbröd det första nere på morgonen någon gång? Nej, det verkar Nej, det är intensivt. Är de riktiga så att vi faktiskt kan äta av dem eller är det någon sån här... Att det är stenografi? Plast, Plastwienerbröd, tänkte jag. Nej, men vi är, i, i södra Sverige Vi är äkta människor. Vi skulle aldrig bjuda på något fejk. Ja, men, men visst, det är bisarrt att äta. Hugg gärna in om ni vill. Ta kaffe. Jag tar jättegärna kaffe, faktiskt. Ja. Det är faktiskt ingen som har rört wienerbrödet. Nej, här. nej. Det känns ju smulrisken är väldigt stor. Känner. Ja. Så det är samma vinerbröd som har legat där i tre dagar nu? Jag, insatt, jag har inte kollat. Det kan vara, det kan vara plast. <laughs> Men de ser fina ut i alla fall. Vi tar reda på det under tidens ska. Ja. Vad är er relation till eh, Skåne, Öresundsregionen, Danmark? Eh, ingen annan. An, jag är från Stockholm, så jag är ju från en stad där vi, där de här definitivt skulle vara gjorda av plast. Ja. Eh, vi, vi, eh, lite sådär. Ytlig stad. Och därför så har är det jag... ytlig stad? Ja, det är ju det, lite. Det får vi citera dig där? Eller? Ja, det får ni göra. absolut. Nej, nej, men nej Jag håller mig gärna utanför ljud och bild. faktiskt. Mm. <laughs> men men, nej, men det är ingen jo, relation till Skåne? Jo, många kära vänner. Ja. Eh, åker också dit och föreläser ganska ofta. Och så så ja. för mig är det en sån oas för att få uppleva det lite mer äkta, härliga, komma närmare kontinenten framför allt. Ja som jag älskar. Det, det är fascinerande hur stor skillnad det är mellan just den lilla inre resan man gör med tåget från Stockholm till Malmö till exempel. Ja. Hur stor skillnad det gör mm. i kultur och människor. Och men det eh, är härligt att ha dig här. Elin, berätta, eh, har du någon relation till? Jag är ju också från, jag bor i Örebro men jag är från Dalarna. Men min liksom, när jag tänker på Skåne och Malmö så tänker jag mycket på sommar. Så här, man är ute på härliga Österlän. resor. Ja, mm. men jag har en kompis som har ett jättefint landställe på Bjärehalvön. Det är lite de som åker till ett annat land. Så det, känns så, <laughs> det är så vackert. Ehm, sen har jag en, en bror och svägerska och brorsbarn som bor i Köpenhamn. Så då blir det ju att man åker ganska mycket. Så här, men då åker man ju till Malmö och sen över ja. till Köpenhamn. Då. Jag ska också springa Kullamannen i november, kom jag på. just när du nämnde och så vidare. Ja. Så 44 kilometer sån, terräng oh yes. förbi Nemis och allt möjligt. Där ska jag Nymis, men annars ja, det Nymis heter det, just där. Ja, just ja, det. Ja, Ladonien, mm. det är där det ligger. Ja. Ja, vad härligt! Då har ni Nordväst, Skåne. Och sen har vi Rosalind. Ja. Eh, nu får hjälpa mig. är det Marbina? Ja, exakt faktiskt. Bra, bra uttal. Välkommen hit. Tack så Berätta, om vi reder ut om vi har någon relation till Öresundsregionen. Har vi har medlemsorganisationer där. Ungdomsrörelsen finns överallt i hela Sverige. Så och du, och alltså. du själv? Jag bor i Stockholm, faktiskt, från ja. Gnesta. Ingen känner till det. Men jag är därifrån. Så sörmlänning, men jag bor i Stockholm. Ja. Gnesta Håller ni hans minne vid liv? Absolut. Det finns flera... Eller en väg bara. Som heter så. Ja. Så att det, ja. men, härligt att ha er. Då, då har ni också ett litet, ett litet exotiskt perspektiv in i vår region men verkligen inte till det här ämnet eh, som vi nu ska prata om. Och, Innan vi sätter igång med lite frågor och annat, berätta bara vad är, vad är, det ni, vad är koppling till artificiell intelligens och digitalisering? Vi börjar här. Jag har en ingenjörsbakgrund så jag pluggade på KTH men, och, och studerade maskininlärning bland annat där. Men framför allt så gjorde jag det också på MIT Media Lab som är en, en instans, en del av MIT i Boston. Så där pluggade jag. För alldeles för många år sedan, vad kan det vara, 12-13 år sedan så pluggade jag maskininlärning och AI och, eh, och studerade och forskade kring människa-robot-interaktion. Jag också forskat kring det fysiska, den fysiska delen av det här. Inte bara maskininlärningen bakom utan, utan också hur vi som människor förhåller oss till, till, till fysiska robotar och vad det gör med oss. Mm. Mm. Och din koppling? Ja, jag Ellen. är ju teknikjournalist och bloggare. Och, eh, jag eh, har känt att, eh, att det behövs eh, att vi pratar mer om AI med personer som eh, nö inte nödvändigtvis känner sig att de är kanske teknikintresserade eller man, tänker att man tycker att teknik är lite svårt och krångligt. Eh, så att Jag försöker mycket ta liksom, all den här häftiga forskningen som finns och all den här diskussionen kring AI och sen försöka liksom, prata om den på ett sätt så att fler människor ska kunna vara med och, och liksom, men förstå vad det här är, förstå vad det innebär för dem och deras vardag. Jag gör det bara på min blogg och även i min podcast. Och teknikfik? Ja, teknifik heter Technific. den. Ja, det är en väldigt vanlig missläsning. Ja, jo, det händer ja, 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 i 50 procent av fallen. <laughs> men det har ingenting med fik att göra. Det är som ett, mer som ett påhittat ord som en blandning av magnifik och teknik kan man säga. Ja. Men den här, den här när du... För du, du har ju en, det, nästan ett folkbildningsperspektiv ja. då. Eh, hur är, är status med kunskaperna? Är vi, är vi okunniga i de här frågorna eller börjar det växa upp någon kompetens bland vanligt folk? Jag tror att det är fortfarande mycket förvirring kring vad AI är eh, och vad det innebär. För vissa tänker kanske att det är någonting, att det handlar just om robotar som går omkring och liksom ser ut som människor och, och ska liksom tänka och göra precis som vi Are you Sarah Connor? Lite så. Ja, men lite så. Eh, och sen så kanske man inte tänker på att AI redan finns i, i vardagen runt omkring och så används på olika sätt. På, och det handlar ju också mycket om det här, vilken data vi genererar. Mm. Och där upplever jag också att det finns en stor upplever Man kanske blir väldigt arg på en viss typ av data som man tänker att det här känns väldigt integritetskränkande samtidigt som man bara spottar ut data på andra änden som man aldrig ens tänker på. Så det är mycket så här att försöka bara förklara hur saker hänger ihop som, som det handlar om. Ja. Spännande. Mm. Hur är din koppling? Min koppling, jag är ju statsvetare, så den är på alla sätt och vis politisk och jag vill göra AI politiskt, för jag tycker det finns en avsaknad i politiska debatter och samtal, men också som ett område om AI när det är så oerhört så, så, där det är så oerhört centralt för oss nu och kommer bli ännu mer. Eh, bland annat frågor om, nu kanske jag drar lite långt här, men jag tycker att AI också kommer att eh, möjliggöra en diskursändring, men också ett samtal kring så här, människans så här, existens. Vad, vad är vi till för när arbete kommer utföras mycket men, mer? För, för du har ju med ungdoms, ett ungdoms ungdomsperspektiv precis, precis. Eh, och då hoppar du in i detta inte från teknikhållet egentligen Nej. överhuvudtaget. Vad är Nej. det som har fått dig intresserad? Vad, är det som, vad var det som triggat det här måste vi in i? Det är en av de eh, frågorna som kommer att... Eh, så ungdomar gör ju sina framtidsval nu. Samtidigt finns det en sådan enorm avsaknad av information. Tack för folkbildningsinsatsen förresten. Men information om vilka yrken som kommer att bli av. Och det tycker jag är ett oerhört stort problem. Eh, och jag tycker inte heller politiker tar ansvar i den frågan. V vad är problemet eh, menar du? Att inte det finns eh, information eller ett samtal om AI mm. överhuvudtaget tycker jag i, i det alltså partipolitiska rummet helt enkelt. Det det Kunskapsnivån är ju väldigt låg. Exakt. exakt. Det är, man, man duckar gärna i det, för det är ju även för politiker i politiska sammanhanget ganska läskigt område mm. som man kanske inte vågar ta sig an. Samtidigt som tekniken utvecklas, och det är ju någonting som politiken måste förhålla sig till. Mm. Men det kommer bli reaktivt istället för proaktivt. Men, men, det men, måste men, ungdomar i så fall vara medvetna om och ta ansvar för och själva diskutera. Det är någonting som vi... Vi LSU gör inte det. Vi driver andra frågor. LSU, bara LSU, Ja, LSU är paraplyorganisationen för barn och ungdomsorganisationer i Sverige. Så vi samlar 700 000 barn och unga. Vi kallar det för ungdomsrörelsen, som jag säger det, så vet ni vad det innebär helt enkelt. Men det är ju en framtidsfråga. Precis som klimat, precis som psykisk ohälsa, så är AI en av de här frågorna. Men vi ser att det finns alldeles för lite diskussion och med det så finns inte heller politisk utveckling i det området. Men, det, men du, du nämner ju två tydliga perspektiv. Det ena är utifrån vad, vad blir det för arbete och vad kan jag jobba med? och 50 procent av alla jobb kommer försvinna etc, etcetera, etcetera. Mm. Det är ju ett personligt perspektiv samtidigt som du målar upp det här är en filosofisk fråga utifrån var är mänskligheten på väg och så. Det är ju, det är ju det är ganska eh stora avstånd samtidigt som det är samma, samma fråga. Mm. Ehm, var, var, vi vill, tenderar vi att bli väldigt kortsiktiga och det är lättast att prata om arbetsmarknaden och vi klarar inte av de filosofiska frågorna? Eller eh, hur, hur ser du på det? Nej, jag tror absolut det är så. Jag tror absolut det är så och framförallt att liksom, <laughs> mänsklighetens nyfikenhet begränsas någonstans. Jag tror att det är, eh, AI kommer öppna upp enormt många möjligheter, men vi måste prata om det. Eh, för just nu sker ju i, i regleringar på olika eh, samhällsnivåer och EU och så vidare, men, men, men just på nationell nivå så tycker jag det, det finns inget samtal, utan det är Eh, och här måste politiken komma i kapp för ungdomar. Jag tror att ungdomar kommer kunna lära sig, och jag är som sagt jätteglad för de insatser som finns. Eh, som sagt, LSU driver inte själva något kring det, utöver att det måste finnas en medvetenhet om AI-utvecklingen som går ihop med många andra eh, politiska områden, så som innovation och, och så vidare. Men, men en till politisk aspekt som jag vill bara nämna, som jag tycker är jätteintressant, är just här, vilka kommer att skapa AI. Hur bygger vi kompetens för eh, ungdomar, alltså studenter, KTH, de tekniska högskolorna att eh, skapa AI så att det inte bara är eh, alltså de som studerar nu, för det är ju majoriteten oftast Men eh, Och vad kommer det att bli för AI och vilka, vad representeras i, inom AI då? Vi ska, komma, vi ska komma tillbaka till detta lite senare. Jag tänkte bara vi ska reda ut eftersom vi hade bara en matteprofessor i lokalen. Eh, och det finns ju en del språkförbistring, det finns en massa uttryck. Eh, det finns kanske associationer som är helt tokiga. Men eftersom du... Eh, om du får i uppgift att reda ut den, mm. den lite mer eh, definitionerna mellan... Vi har något som kallas för weak AI och strong AI. Mm. Och Sen har vi skillnaden mellan AI och maskininlärning. som mm. du hjälper oss att bara plocka isär... Var... Ja, du kanske märkte att jag, jag hemföll till att och prata om maskininlärning eh, istället för AI. Och För mig är det viktigt, för jag märker att det finns en hype kring att prata om AI. Alla vill kalla det för AI, mm. eh, och det är väldigt sällan det faktiskt är AI. Eh, och jag ska förklara varför. Eh, för Definitionen av AI är att det ett system som är så pass avancerat att det kan börja ta egna vägar. Och Nu inser jag att det låter lite läskigt. Eh, och Då menar jag inte att det är liksom system, att det är just att robotarna kommer ta över. Och, och, eh, men det är som en tonåring som... som börjar fatta egna beslut. E liksom. Exakt ja. så är det ju. Precis. Obehaglig tanke. Det är så ett system som inte behöver bli tränat. <laughs> det är ett system som inte behöver bli tränad till exakt det den är tänkt att kunna klara av, utan den kan ja, ta egna vägar. Den kan eh, lära sig egna språk. Den kan uppfinna Men då, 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 olika delar. Är det, det detta som är strong AI, alltså när det finns en, en förmåga att Fatta egna beslut och... Att Exakt. Det, och det, Exakt. Och där är vi ju inte på långa vägar. Vi, det finns ju några bolag som börjar vara där. Eh, Google är ett av dem, eh, de bolag som faktiskt har tagit fram AI eh, och har lyckats eh, ta fram AI som har börjat lära sig att utveckla egen AI. Och, och Där börjar jag tycka att det är lite sådär, börjar pirra i magen. Alltså, jag älskar ju teknik, så det pirrar i magen på ett bra sätt men också på ett lite sådär, lite obehagligt sätt ja. när man inser att, att AI kan bli så avancerat att den kan börja utveckla egen AI. Och Då tycker jag ansvarsfrågan är jätteintressant. Om den AI lär sig göra någonting som, som inte är... liksom som vi inte ser som någonting bra? Vem är ansvarig för utvecklingen av den AI? Det är en filosof, djupt filosofisk ja, ja, fråga. Men det är inte så långt borta så alltså, vi, vi, vi bör verkligen hoppa in i båten eh, nu. Men, men, och här är ju singularitet-ordet, alltså, eh, eh, hur skulle du definiera det? För det är också ett modeord som används. Ja, helt enkelt när vi når en nivå där, där systemen eller AIn är så smart att den är, den är helt självgående och där vi som människor, alltså den blir smartare än oss människor också och, och ja. lever sitt eget liv. Jag vet att jag säger ja, och det. Är det, men... och det är där vi brukar svara, ja men då drar vi bara ut sladden. <laughs> och det är nog det första den där AI räknar ut så den har nog löst det på väg. Nu närmar vi oss den lite dystopiska delen och vi vet inte vad som händer. Eh, mm. och men om vi bara går, vad är då weak AI, vad är svag AI och vi närmar oss maskininlärning? Ja, alltså, alltså det, det mesta som vi ser idag av det vi kallar för AI är just weak AI där vi i någon mån har tagit fram, det finns en tanke i systemet, vi har tagit fram en algoritm som är menad att göra någonting. Men det finns ett projekt till exempel där man tog fram en AI som skulle vara expert på att förhandla. Så man satte två robotar i två AI-system till att förhandla med varandra. Eh, sen eh, misslyckades de totalt med det här. Eh, och Det skrivits i media om att man var just tvungen att dra ut pluggen på de här och att det liksom målats upp som att de, de utvecklades till att... att eh, de urartade, men det som egentligen hände det var att de var så dåliga på det de var programmerade till att göra. Nämligen att Förhandla. Det var det enda de skulle göra och de, de misslyckades. Mm. Så där, Det brukar jag ta upp som exempel just för att lugna människor som känner sig lite oroliga på det här området. Och om du om är, ett, om det är ett exempel, eh, vad skulle du Elin säga är, utifrån den maskininlärning, den typen av AI, vad stöter vi på det? För vi har det ju runt omkring oss redan nu. Ja, men precis. Vi har ju det delvis liksom, i, eh, i mobiltelefonerna med olika liksom, appar och assistenter och sånt som är de är ju väldigt enkla system, eh, men som ändå har lite av den här tekniken i sig. Kan, de kan liksom eh, lära sig saker och, och lite utvecklas. Vårt, vårt spamfilter kan man väl säga är ett AI? Eh, ja, lite grann kanske. Den jobbar väl mycket ut efter regler. Jag vet inte om det är egentligen AI eller mer av någon sorts avancerad algoritm som har olika bestämda regler som den följer. Men, Sen tänker jag att ett exempel är ju i många bilar idag så finns det ju system som både liksom autopilotsystem som finns i Tesla till exempel och andra sådana nya bilar. Det finns sådana bromssystem och sånt. Alltså säkerhetssystem där den kan själv känna av och anpassa sig efter trafiken och sånt. Och Det kräver ju ett visst mått av maskininlärning då för att kunna både då se de här olika, det kan ju vara jättemånga olika situationer som kan uppstå, men att själv då kunna, att bilen själv kan ta de här besluten då att nu måste jag sakta eller bromsa in eller, eh, eller köra på den här vägen. Liksom. Det kräver ganska avancerade maskininlärningsprogram. Liksom. Ja. Har du något tillägg där du stöter på eh, maskininlärning eh, till vardags eh, runt omkring, så vi bara förstår var det, var det kan finnas? Det finns väl överallt och jag tänker att... Eh, Om du har nej. något exempel så... Att du tänker på. Jag tänker framförallt på min mobil, den är väldigt närvarande men, men överallt, och att det normaliseras, att jag inte ens tänker på det, det tror jag är det är därför jag också inte är, jag känner mig inte rädd inför AI-utvecklingen. Och förresten, att tonåringar fattar beslut, det är en positiv grej. Att barn och unga fattar beslut brukar bli hur bra som helst. Så jag känner att AI får gärna göra det också. Och jag tycker det handlar om en möjlighet att liksom återutforska. Liksom så här, vad är människans poäng? Liksom, vad är vårt syfte i vårt samhälle? Och att vi alltid klarar oss. Vi är så nyfikna, vi skapar nytt hela tiden. Så jag känner att det här kommer att lösa sig och att AI ständigt normaliseras, men Nu generaliserar jag, för det finns många som har den här kunskapen, och jag skulle säga mer än kanske andra generationer. Uh, men men uh, att vi, då är vi reaktiva snarare än proaktiva, för nu är det en del av mitt liv utan att jag riktigt har uh, medvetet förstått det. Så. Och det, tycker jag, det behöver inte vara en utmaning men jag tycker det, det, det förtjänas att medvetandegöras. Men, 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 får inte du en känsla av att ja, men det här är läskigt? För att vi, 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 när, vi kom, när vi tänker på, på, på strong AI, när det kommer till, till AI som, som är så att säga, självgenererande eller skaffar egen kunskap på sikt. Tycker du inte det är en tanke? Inte mer läskiga än människor. Så. Det är människor som skapar AI och jag tänker att det är en reflektion av vilka vi är på något sätt. Och jag har, nu är jag som sagt sattvetare. så jag har en tillit till, till alltså teknologer att, att det här kommer att, att kunna utvecklas. Det kommer säkert att göra misstag, precis som det gjort i alla andra branscher och områden och därför behövs ju politiken. Så. Mm. Eh, tycker jag, eh, i samma takt eh, för att utveckla, inte reglering, utan medvetenhet, folkbildning. Men, och, och, vi, och vi kan, Om vi nu tittar på möjligheterna med detta, för att, ja, men vi, vi, vi står ju på väldigt många områden med nya typer av utmaningar. Vi har ju kompetensförsörjningsproblem eh, på många ställen, men vi är också utifrån demografiska kurvor, vi, att, att klara av sjukvård och hälsa. Vi blir bara äldre och äldre. och eh, och vi går kring och alla är lite små sjuka men överlever hela, inte alla, men, men det kommer ju vara, vi går omkring med massa sjukdomar och det här vårdbehovet och att klara av det och vi vet hur ansträngt det är eh, redan idag och, och skola, massa, massa områden. På vilket sätt kan vi använda AI för att lösa samhällsutmaningar? Ja, men det finns ju otroligt stora möjligheter just i, i och med att eh, när AI kan ta in stora datamängder, alltså när vi kan samla in stora datamängder om till exempel vår hälsa, både vår liksom personliga hälsa men också över liksom hela Sverige eller över hela världen. Eh, det som AI är så bra på, som vi människor inte är lika bra på, det är att den kan ta in all den här datan och hitta samband och dra slutsatser som vi människor kanske inte skulle se eller det skulle, skulle ta oss hundra år att liksom komma fram till de insikterna. Och Det är detta, och det är detta då vi, vi är big data och deep learning. Att vi kan gå på djupet med mycket data och vi kan se mönster som vi inte klarar av. På ja, och det fina är att vi behöver inte ens veta vilka frågor vi ska ställa eller vad vi letar efter i den här datamängden. I avancerad AI kan du bara ha en datamängd och sedan hitta den egna, både frågor och svar mm. och mönster som är relevant. Men Samtidigt så är det ju så att, att med den här datan, den måste ju taggas, den måste ju från början. Alltså bestämma som vi nu har cancerceller eller vad vi nu har så måste man ju peka ut. Det här är en frisk cell. Det här är en sjuk cell. Det här. Och sen så lär man och efter ett tag så, så börjar fattar, den sen. Ja. För det är där någonstans lärningen uppstår. Det här taggandet, för det, det måste ju människor göra. Ja, och det, det pågår ju redan mycket idag och det har man ju gjort redan idag använder ju till exempel eh, Det finns ju läkare som använder AI, AI liksom, eller med, med maskininlärningssystem som har eh, lärt sig att diagnostisera eh, hjärntumörer och sådana saker. och Där kan de då få hjälp av att eh, det här systemet kan då kolla igenom alla liksom, tusentals bilder som finns. Och då har man ju liksom, Oftast så brukar man ju tagga då att man låter systemet tagga och så låter man läkare tagga och sen jämför man och så ser man var, liksom, hur, hur stor eh, grad liksom, gjorde den rätt och så får man hålla på så tills den har så pass hög grad att den faktiskt så, är lika så, bra eller bättre. Det är då man så. säger att man, man övar. Man så. övar upp den, ja precis. Eh, man får lära upp den så att den ska veta vad som är vad liksom. Och, eh, och det är ju en sak som vi hjälper också AI-system med, utan att tänka på om ni har gjort sådana här eh, recapture eller vad det heter. Så när man ibland när man ska logga in någonstans så kommer det upp så här, klicka på alla bilder som har ett övergångsställe. Och så är det som en så här, först kolla att du inte är en robot, ja, så klickar man på de här eh, övergångsställena och då eh, kan ju sen de här, alla de här informationen, då sitter ju vi och taggar så att en, ett system för bildigenkänning sen kan lära sig att känna igen, vad är en gata, vad är en buss, vad är en människa? Och den typen av information kan sedan användas för att ja, men bygga de här så, självkörande bilarna. Till. Så hur mycket där ingår vi i att vi verkligen visar att vi inte är en robot? Och hur mycket är det att vi håller på taggar någon annans uppgift någonstans? Ja, men det är ju information, data som används, ja. de här, den här datan, för just för att bygga Nej, men för Jag hör, pratade om en vecka med, med en, en, en högt utvecklingschefen på, vilket bolag var det nu, Nvidia i USA, som gör väldigt starka processorer. Och då var det ju jag upplevde det som att den, den, kapaciteten finns och idéerna finns men det är ju att hinna med och tagga, att, mm. att, att, att få in informationen i systemet. Hur ska vi lösa detta? Kan vi använda pensionärer till det här? <laughs> Ja det... ja, det är väl inte en dum fråga. Facebook gör ju det här till exempel. Det kan ju vara jättetrevligt att sitta där och ha en dricka kaffe och hålla på och tagga några uppgifter. Ja, det är en sån och det är en sån. Och sen så gör vi. kanske svårt för dem att tagga just canceller och sånt, men andra saker kanske. Eller jag tänker ja, vi. Om man lär sig det, är. Ja, men man Ja, alltså, Facebook, till exempel. Jättetrevligt! Massa pensionärer som sitter och taggar. Vi behöver fri... Eller det behöver inte vara pensionärer, men det, finns, det blir fler och fler av dem. <laughs> eh. Nej, men på, på riktigt så är det inte en dum eh, idé. Och framförallt så, så är det ju framtiden inte bara pensionärer som kommer sitta hemma och rulla tummarna. Det låter ju jättetaskigt. Men det, alltså, i och med automatiseringen så kommer det vara fler som inte har jobb, traditionella jobb. Och det här är ju ett nytt typ av, av arbetstillfälle som kommer komma som kommer komma till helt enkelt i mixen av jobb så att, så att även icke-pensionärer kommer ha tid att sitta och göra detta. Och redan idag så har Facebook till exempel använder både AI och människor och då har de framförallt outsourcat det till till exempel Indien och så vidare i att sitta och tagga foton. Mm. Men det, det som man får komma ihåg är ju också att till skillnad från människor, vi, det som är lite jobbigt med oss är ju att varje ny människa måste ju lära sig allting nytt från grunden. Så, så fort en ny människa föds så måste den lära sig att gå och äta och liksom läsa och skriva. Så måste vi göra om den här processen om och om, om igen. Men om vi gör, lär ett program, till exempel ett bildigenkänningsprogram, att känna igen vad är vad liksom på en bild och alla de här sakerna, då behöver vi ju inte göra, alltså då har vi ju det programmet och då kan vi ju bara bygga vidare. Det kommer ju bara bli bättre och bättre eh, så att det blir, funkar ju inte riktigt som när vi tänker liksom att vi ska lära en människa att göra någonting, för då är det ju alltid en, en upprepande process. Men har vi ett AI-program som är jättebra på en grej, då kan ju det utbilda ett annat AI-program och sen kan den där utvecklingen gå så otroligt fort. Så att, kommer vi dit så kommer det gå jättefort framåt. Jag tänkte passa på, Kalle, min gode vän från hemifrån Lund som då är professor just med specialisering på bildbehandling och bildanalys. Är det någon fråga som du skulle vilja ställa i det här läget, panelen? Tycker... Nu kommer ni kommer en mick här, Kalle. Ursäkta att jag hoppar på det, men vi är mitt i ditt ämne, kände jag. Nej, inte så mycket en fråga, men jag, jag ville bara säga att jag håller med om det här som vi säger att vi behöver engagera fler i samhället, inte bara ja, teknologer, ingenjörer och så. Så att det, finns, det finns någonting där som jag, som jag går igång på som det skulle jag gärna vilja höra mer om. Hur ska vi göra detta? Hur ska ja. vi få fler engagerade? Mm. Så, om det ska vara en fråga så att säga. Ja, detta, ja, men utifrån det här engagemanget, dels att det fysiska saker som behövs göras eh, utifrån taggande, om det är eh, roligt eller ej, men det behövs göras. Men att vetskapen, vi sitter här och pratar om detta, hur får vi fler med i båten att, att kunna prata om, eh, hitta de nya arbetstillfällena, men också att diskutera filosofin? Va? Jag tror folkbildningen är en absolut nyckel i det. Och sättet att folkbilda kan vara genom sociala medier, det kan vara civilsamhällesorganisationer. Det kan vara studieförbund och mycket, mycket mer. Att liksom ta akademins slutsatser och kunskap och liksom sprida vidare till folket. Där behöver sektorer samarbeta med varandra. Eh, och, eh, och här tycker jag att civilsamhället har en väldigt viktig roll. Min dröm är att det ska finnas ungdomsorganisationer som arbetar bara med det här och det finns det till viss utsträckning också, eh, verkligen. Men framförallt är det mycket tankesmedjor nu. Men eh, jag, jag hoppas se eh, civilsamhället om jag kollar tillbaka på mig själv, vi ska också ta lite större ansvar. Jag sa ju det själv, eller så arbetar ju inte med det här, men, men vi tycker det här. Liksom. Men samtidigt är vi i ett, ett kraftigt behov av ledarskap och att våga sätta upp och så pratar vi om att, att politiken duckar för det här är lite... För det, för det här är att, att våga ta. Ja, men nu är, det ju, nu är det ju... Vi har ju uppdelat i, i bland de, de, de kända företagsledarna. Vissa är ju dystopiska och andra ser en massa möjliga... Elon Musk varnar för det och någon annan varnar för detta. Och så, men... Och, och då driver ju tech techutvecklingen och där är det i regel också en massa män som driver på. Eh, så att frågan är ju, är ju hur får vi tag i det, i det stora humanistiska samtalet så att det här landar på det sättet som vi vill och inte bara blir någonting. Jag tycker det samtalet faktiskt är större än, än någonsin. Jag, jag tycker vi har varit ganska naiva. Vi har varit väldigt naiva när det gäller den tekniska utvecklingen och bara sett, det som, bara sett möjligheterna och, och och så vidare, men nu finns det faktiskt en ganska stor diskussion framförallt kring de etiska aspekterna av AI. Kanske inte bland svenska politiker, men den har länge diskuterats till exempel i EU-kommissionen, eh, när MIT, min gamla skola nu... Eh, gick ut med att de ska bygga ett, ett, en stor avdelning på MIT som, som ska forska bara på AI, så går man direkt ut och säger att en, en stor central del av denna forskning kommer att kretsa kring de etiska aspekterna av det. Så att, de gick och, ut, var det 10 miljarder? Eller var det exakt, ja. exakt, enorma belopp och det säger ju en hel del. Så för mig är det, liksom, det är ganska unikt, tycker jag, att man, man ändå i ett relativt tidigt skede i, den, i utvecklingen eh, redan tar, tar hänsyn till de etiska aspekterna och den diskussionen. Sen önskar jag som sagt att det även fanns i svensk politik. Jag önskar att fler också i, i liksom civilsamhället och i stor, eh, pratade om detta och på något vis så, vi pratar mycket om programmering i skolan, att man borde lära sig programmering väldigt tidigt i skolan. Jag skulle gärna lägga till AI där också, att man faktiskt förstår de djupare aspekterna av det men, men, från, från barnsben. Vi har ju en, en, en rolig och spännande biskop eh, nere i Lundstift, Johan Tyrberg. Han är ju väldigt med i diskussionen och det är ju otroligt spännande med någon som kom in och tog upp frågan, kan vi förlåta AI? <laughs> uh. Ja, Kan vi sätta AI i fängelse mm. om det blir fel? Ja, men är, är förlåtelse något som är, något vi är, är unikt män, män, människor emellan? Om det är ett beslut i en självkörande bil där någon dör, kan man förlåta mm. då? Men det är faktiskt sen jag intervjuade... Ehm, den här väldigt kända robotforskaren på KTH, Denica Kragic. Ja. Och hon pratade just om att det är ett stort problem när man ska utveckla robotar, att vi som människor har en bild av att robotar ska vara perfekta. Och ingen vill, inget företag eller inget forskningsinstitut vill vara den första som sätter ut en robot som råkar döda en människa. Men eh, vi människor, hur vi funkar är ju att vi gör misstag hela tiden. Men vi har det här att vi kan be om ursäkt. Oj, det blev fel. Mm. Jag gör om. Vi ber om ursäkt. Oj, vi råkar släppa ut jättemycket olja i havet. Liksom, Hoppsan. Eh, <laughs> <mean, laughs> ja, Oj, vi råkar bygga hus med material som visst var supergiftiga. Oops. Ja. Men vi kan liksom, då kan vi vara så här, ah, det är mänskligt att fela. Men när det kommer till teknologin, mm. då, kan vi inte, då är vi mer så här, Oj, den där roboten dödade någon, stäng av den för evigt och ha ingen teknologi någonsin mer igen för det är livsfarligt. Eh, alltså vi har inte samma... Det är mycket svårare att eh, tänka att en robot ska kunna göra fel, för det blir ju jätteläskigt att tänka att jag har den här roboten i mitt hem, men den kan ju misstag. Ja, det kan skada mig. Det kan råka göra fel på något sätt. Liksom. Och här är vi ju i ett läge där vi har, jag menar om, vi, om, vi, om vi studerar cancerceller och kan tagga dem, och det har blivit från 70% till 75%, nu är det från 90% till 92%. Det är ju enorma framsteg. Men vi skulle inte gärna sätta oss i en bil. Ja, 92% av gångerna kommer det gå jättebra. Ja, precis. Nej, men Utan det det. Det, det, det måste Då måste det vara 100 yeah. procent. I annat fall. Och sen kommer vi till juridiken. och så kommer vi till alla de här. Men alla Jag skulle bara vilja stå upp för det perspektivet. Är inte detta som är vår grej? Jag menar att, att Vi människor vi har fel och brister. Vi dör skitkonstiga saker. Är det inte det samhället som vi ska slå vakt om i, i, i vår iver att... Vi letar efter nya perfekta lösningar och eh, jag tror till exempel att vi kommer vilja bli opererade av robotar. Kirurger? Eh, nej, för fan, jag känner för många kirurger. Aldrig helvete. <laughs> nej, men att, nej, men vi vill ha en dator. De har bättre track record eller en AI för att titta statistiken här och säga si så. Aldrig att min mamma får opereras här för den vill ha en dator, inte Jan-Erik. Eh, men, att, att, men att någonstans i tricket att det är just våra fel och brister det som gör oss till människor. Är det inte det samhället som vi, vi ska slå vakt om? Mitt i allt detta? Lång fråga. Ja, um, men väldigt bra. Ja, men väldigt, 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 bra. <laughs> <laughs> menar du också... Nej, men jag menar att det är vår unique selling point. Vår unikitet. Är att vi sitter här och jag kommer från Bromölla. Jag har inte valt mitt liv. Men det är the shit, nu ska jag ta det bästa av detta. istället för att... Och, och Menar du också att vi vill ta fram teknik och till exempel AI som har den skärmen? Nej, nej, är jag, är. jag bara menar att, äh, det humanistiska, ja. så, alltså, där fel och brister kanske inte just prestation och leverera rätt, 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 rätt optimera, ja. utan att vi... vi det här är nog kanske det som oroar mig mest, faktiskt. Men då tänker jag inte så jättemycket på just AI-aspekten. Jag tänker snarare på att vi också idag kan kan göra oss som människor perfekta på olika sätt. Vi har redan idag börjat kunna editera våra, våra DNA på, och på något vis så kommer vi inom en ganska snar framtid bli, kunna bli supermänniskor. Och Det här funderar jag väldigt mycket på. Vad händer då med jag ser en elit, möjligheten till att en elit faktiskt utvecklas av supermänniskor och har man minsta lilla skavank så, så är man inte värd lika mycket. Så ett, ett nytt slags klassamhälle. Vi är vi tillbaka det... till Platon. Är vi, det, är ah. den typen av, alltså det här är ju gamla mänskliga filosofiska diskussioner och någonstans jag vill jag bara tro, ja men mamma pappa ni har valt hur jag ska bli. Varför valde ni blåa ögon? Jag vill ju, det är ju inte modernt. Nej men alltså att vi gör oss skyldiga till massa saker där vi annars du kan bli förlåtna. Står du mm. Yes. En, en, en dröm jag har är att alla ska kunna tagga så, För att jag tror verkligen på att det vi skapar en reflektion av oss själva, inte bara mänskligheten. För så är det är därför jag menar att människor är mer farliga än robotar så, det tror jag, eh, men också eh, en ungdom eller en, en pensionär eller en kvinna eller eh, en, en icke-binär eller vad, vad som helst, liksom. att det ska kunna bli en reflektion är ju fler desto bättre. Och då sprider man ut, också ut vilka fel det är, för alla människor är väldigt olika. Eh, så det är någonting jag verkligen vill och då har det har ju med kunskap att göra liksom om maskininlärning och, och allt möjligt, folkbildningen, eh, men också Kring den här kravbilden som finns i att AI måste vara perfektion, den tror jag också bygger på, sluta, det bygger nog på väldigt mycket Eh, filmer <laughs> men också en, en skräckbild och den här dystopin och liksom att AI kommer ta över och att man är en, en passiv, liksom, ägare utav AI. Så, så därför så, måste det också finnas inf rätt information. Alltså det finns också, eh, som ni också beskriver utifrån en mångfald av perspektiv här, alltså det finns exempel där det kan vara läskigt men också det här är också möjligheterna som finns med AI. Det måste presenteras en riktig bild. Jag bara tänker, vi har ju ganska... Tydliga, tydliga exempel runt om i världen på olika tillämpningar Om vi tar Kina som exempel där ju, vi har tillgång till all data här i samhället. Det är jättebra, vi har jättemycket data att öva på. man kan öva Men sen så har man ju då de berömda systemen som ger poäng. För vi känner igen med kamerateknik vem det är som rör sig på, på gator och torg. Och gör du så, så får du, har du varit med och demonstrerat vid Himmelska fridens torg 1989 eller när det var, så har du minus och är du är körd för alltid. Och hjälper du den här över gatan så får du pluspoäng och då kan du hämta rabatter här. Ett väldigt kontrollsamhälle. Och här börjar vi med GDP. Du får fan inte vara i bild. Eller var, vi står upp för någon, finns det en europeisk modell? Att, det kan ju bli digitalt för digitalt fängelse också, all data som samlas mm. och det är en jädra massa kontroll i det. Hur står vi upp för, för någonting? Nej, men jag vill skydda min identitet. Eh, eh, eller ett, är det inget problem? För jag ser ju ett jättedilemma här moraliskt mm. och juridiskt. Mm, absolut. Och På EU-nivå EU så sker det mycket samtal både kring kontrollsamhälle. Det finns forskning som visar att det är liksom lite upp och ner beroende hur mycket kontroll man vill, man vill ha i samhället. Och nu är vi verkligen på en, en peak här, eh, men också andra regleringar. Så jag tycker På EU-nivå så pratar man faktiskt om AI, men problemet här är ju att det finns en, en, en eh, en, hur ska jag säga, en, en separation mellan EU-medborgare och EU, så det är en annan aspekt. Liksom. Så även om det sker ett samtal bland beslutsfattare på EU-nivå eh, om AI och digitalisering och utveckling och maskininlärning så, så kommer det inte jättemycket till människorna, så det är en annan. Politiskt. Men, men, men om, man nu tar, om man tar... Finns det en, en, utifrån humanistisk tradition kopplat till i, i grunden jag menar renässans och gamla grekiska ideal, vår, vår tradition utifrån eh, och demokrati och annat... Eh, finns det en nisch att verkligen slå vakt om utifrån ett EU-perspektiv? här när vi ska se möjlighet? Visst, vi kanske inte samlar lika mycket data, kan öva lika mycket så. men det finns andra värden som är som vi står upp för och som är viktiga när vi går till val i Europa eller vad det nu är. Är, är, det, är, detta, är detta en nisch att bli en fristad utifrån den här kontrollen, är det, är det någonting vi ska slåss för? Ja, vi märker redan idag att vi värnar om det mer här. Och GDPR som ett exempel som har blivit till viss del slagit fel och ett ganska trubbigt medel. Men det visar ju ändå. På något vis är det väldigt viktigt för att skapa något typ av paradigmskifte kring vem som äger datan. Från att vi naivt lämnar ifrån oss datan eller, eller de stora techbolagen anser sig ägare till att vi i större utsträckning som individer äger våran data. Så det finns ju en fin tanke. Där, även om och själva lagstiftningen kanske inte riktigt eh, gör det den var tänkt att göra fullt ut och ibland lägger mer krokben för utvecklingen än tvärtom. Um, ja, så, jag är vi bör slå vakt om det och värna om det och den det diskussion vi måste upprätthålla. Hela tiden. För demokratin som sagt det är ju någonting som aldrig tar slut. Vi måste upprätthålla den. Även utanför AI så måste vi slå vakt om den. Men, men jag, jag känner mig ganska lugn ändå att vi i den här delen av världen i alla fall även när det gäller AI och den biten, kommer att försöka hitta regelverk och, och så för att inte, inte göra intrång på integriteten helt enkelt. Elin? Ja, men jag, jag tror det också. Och det är det jag, eh, jag har ju lett lite paneler igår som handlade om just det, det här med liksom, det digitaliserade liksom, samhället och förvaltning och sådana saker. och Det finns en väldigt tydlig vilja av att skapa regelverk eh, i Sverige också liksom, som är eh, så att vi ska kunna ha olika nivåer, till exempel på vilken data. Men det kan finnas data som eh, inte behöver vara kopplad till dig personligen, men som du bör dela med med dig av till exempel till forskning. Det kan finnas data som man kan få välja själv hur man vill dela och, till exempel, och lite utifrån vad får jag för det. Alltså den så att säga, så att det är så här, min data har ett värde, jag väljer att dela med mig av den utifrån vad jag får tillbaka. Kan man donera data precis som man donerar ja. organ? Det finns ju de som har föreslagit ett sånt donationsregister, datadonationsregister. Ja. Det tycker jag är jättebra också, men att jag tror att Någonstans i grunden, och det var det liksom du var inne på också, det handlar det också om vilken kunskap vi har om data och vad, vad, hur vi tänker om data, hur vi förstår data, hur vi förstår hur den kan användas och hur vi förstår värdet. Eh, till exempel om man tar som ett exempel. Då Google. Eh, vi kan lämna ifrån oss, vi ifrån oss mängder av data till Google och i utbyte så får vi liksom tjänster då som vi kan använda gratis. Eh, och då är frågan, hur, hur vet vi hur mycket den här datan är värd? Alltså vem är det som kan berätta för oss att så här, nej, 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 du borde få mycket mer för den här datan än som du delar med dig av. Det här, den här e mejltjänsten räcker inte till exempel. En ny typ av yrke kan man ha Ja, jag menar, verkligen. Och att liksom, det handlar ju någonstans om också hur, vi, hur vi förstår det här. för att jag tror att och också om vi vill få in mer mångfald i vilka som utvecklar AI, då måste vi också börja sätta in det i kontexter. Alltså vi, måste säga, vi kan inte bara prata om så här de tekniska aspekterna, för det är det ofta som många känner sig väldigt långt ifrån. Och istället prata om de sakerna som människor bryr sig om. Alltså alla vi som sitter här inne har ju olika hjärtefrågor och olika saker som vi verkligen bryr oss om. Det kan vara liksom, ja men jag bryr mig verkligen om miljön eller jag bryr mig verkligen om min mammas framtid för hon kommer bo på hem eller vad det kan vara. Och att man kan titta på, ja men vilka möjligheter och utmaningar Eh, presenterar AI i just den här kontexten. Ja. Och där vi, spelar ju Almedalen vi, en viktig roll kan jag säga. Vi ska, eh, Tiden rusar. Vi ska gå på en sista, en sista fråga här där vi berör eh, utifrån hur kan vi ta lead? Hur kan vi ta, eh, nu befinner vi oss i, i norra Europa, i Sverige, vi är en del av världen, globaliseringen, urbaniseringen, vi har stad och land, vi har massa utmaningar, eh, inte minst hela eh, miljö hållbarhetsfrågan, men inte minst digitalisering och, och fjärde industriella revolutionen när teknik pratar med teknik. Eh, vi är i en, eh, det finns ju en eh, på Nordiska ministerrådet som har skrivit om tillit, tillit, det nordiska guldet. Här är en, en, en position att ta med sig in i framtiden, att vi i ett samhälle där poli, till och med polisen skriver, ja om det har blivit illa behandlad av polisen, ta kontakt med polisen. Det är ändå eh, Tydligen sant. Men det finns någon form av... Finns det här grundstenar? Om vi nu tar lid i den här utvecklingen utifrån den riktningen. Vad ska vi göra på en kommunal nivå, regional nivå, nationell nivå? Vad är, tror ni framgångsrecept för att faktiskt leda utvecklingen? Fick ännu en lång fråga som ja. var svinbra. Samarbeten, samarbeten, samarbeten. Samarbete, samarbete, och, samarbete. och vet du vad jag tänker på mest? Jag har suttit i... Det närmaste jag har kommit till att jobba med politik är när jag satt i, i IT-ministerns expertråd, Digitaliseringskommissionens expertråd. Eh, och, och det jag märkte där är att att det är så otroligt eh, trubbiga medel man jobbar med idag. Jag önskar att det kom till nya former för samarbeten. Många till exempel? Jo. Jag kommer till det. Många stora bolag idag för att när de vill bli lite mer så där som startups, det de gör är att de samarbetar med startups och vissa stora bolag tar till och med in startups i den stora organisationen. Jag önskar politiken kunde göra samma sak, att man inte behöver jobba, vara verksam i politiken eller, eller officiellt vara en sakområdesexpert expert eller så och jobba nära ministern, utan man kanske kan ha så här sex månaders... Eh, eh, inte praktik, men liksom, eh, någon typ av... Lite, lite som surdeg. När man, när ja, man, man, pla man, exakt, man planterar man planter in lite i... surdeg. Det är kanske en konstig mm. parallell. Och, och så blir det surdeg av alltihopa. Exakt. Så Det kan komma in någon, någon... Det finns nog bättre likheter. Som, ja. som tech-entreprenör till exempel, eller någon som kan AI faktiskt, under sex månader kan, kan jobba i de politiska korridorerna. Här är vår välkommen Exakt. in på det. Exakt. Elin, om vi ska ja. ta lid. Ja, men om vi har, har samarbete, samarbete tror jag verkligen på. Och då vill jag säga kunskap, kunskap, kunskap. Mm. För jag tänker att vi måste höja kompetensen i liksom alla sektorer, unga som gamla. Är det, är det, har alla här nytta av att och vara Ja. På? Verkligen. Alla här inne har nytta av att förstå mer om data och AI för det, handlar ju liksom, det är ju en samhällsfråga, det är en framtidsfråga. Så någon typ av liksom nationellt utbildningsprogram, någon typ av... Man tog ju, när jag gick i lågstadiet fick jag ta datakörkort. Är det någon här inne som har tagit datakörkort någon gång? Ja, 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 men... ja det är många ganska många. Jag har tagit körkort på symaskin då? Hur är det? <laughs> det är fortfarande aningen fler. <laughs> ja, men, jag menar, där har vi ändå gått en liten utbildning. Vi har lärt oss någon teknisk grej. Vi har fått en laminerad lapp att vi har gjort det, då kanske vi kan göra det för AI också. ai, ja. eh, AI kort mm. Och det låter rätt kul faktiskt. Det låter kul, eller hur? Ja, absolut. Ja. Var, slutligen, var, var för att ta led i de här frågorna och få med oss framtidstro eh, och utveckling på massa olika sätt, Yes, jag hade inte lika snyggt som ni, så ett ord tre gånger, men jag har tre ord, andra olika ord, men eh, formell utbildning, mer sån eh, och yngre åldrar. Jag uppre nu sammanfattar jag lite, jag tycker ni har sagt jättebra. Jag tycker jag är jätteviktigt, eh, såklart fortfarande på, på högskolorna, eh, att utbilda teknologer och ingenjörer, men, men att de måste komma in i grundskolan på ett annat sätt nu. Eh, det är som ett, alltså precis som programmering är ett språk så är det här en, en enorm kunskap och, eh, för att kunna möjliggöra, som sagt, att barn och unga ska kunna vara en del ut av den här utvecklingen och formar den själva och inte, inte mottagare av den bara. Eh, folkbildningen, jag tyckte det var jätte, jättefint det du sa om att så här, fokusera på hjärtefrågor och att då AI blir ett, alltså en metod snarare än ett mål helt enkelt. Så här, hur kan AI hjälpa? Exempelvis för mig, liksom så här, min mamma var ensamstående, tänk om AI hade funnits då, bara en sån, så här, vilken skillnad det skulle ha varit i hennes liv. Ehm, och agendasättande i politiken, och då menar jag alla samhällsnivåer. Jag vet att det finns en minister för det här. Sen har jag mycket resultat av det. Men är det, är det inte Ygeman som det hamnar på? Ygeman? Precis, precis. Men det måste finnas på alla andra samhällsnivåer också, alltså den kommunala och regionala också. Men det känns som ehm. att han är rätt så mycket på frågan, är det inte det? Anders jag har inte ja, sett så mycket av det. men jag, jag, jag vet inte. Han har sprungit mycket Almedalen i alla Almedalen. <laughs> ja, jag kan fråga faktiskt om jag springer på. Eh, men, men jag tycker oavsett, oavsett eh, så är det inte i den utsträckning det behövs. Ja. Eh, tiden har rusat iväg. Eh, har ni är, ni, är ni kvar en liten stund här? Några minuter? Eh, är det så att ni vill samtala och... Eh, Hitta nya kontakter, lära er mer, få tips, sök upp efteråt. Jag hade gärna släppt in lite frågor, men ni var så tysta i början. Tiden är knapp. Vi får tyvärr, det är klockan är kvart i. här. Tusen tack för att ni var med. Tack. Härligt att ni åt så mycket wienerbröd. <laughs> Det är det jag tänkte göra nu. Ja. Ni hittar mig där borta. Ja. Ja. Tack för era bidrag. Lycka till i era värv framöver. En stor applåd till panelen. Tack så mycket. Och jag hoppas att ni blev lite klokare av det här samtalet. Att ni känner peppade och framtidstro, för det här är viktiga frågor. Att ta tag i. Är det annat ni är intresserade av så kan ni, ni kan stanna i Öresundshuset hela dagen. För här händer mycket bra grejer. Någon sätter fram mat, någon ställer fram kaffe. Och är det så att vi vill så ses vi imorgon bitti igen. Då är det morgon Och hur många tittar har vi nu? Tio. Tio! Yes! Tack för idag. Hej med